Okay, nästa rektangel där, när den består av fyra områden. I tre av områdena finns ett uttryck för arean. Vilket är uttrycket för den fjärde arean? Ska vi titta. Det här är ju x och y, så om vi tänker på att den här är x och det här är y, så får vi x och y. Vi tänker för den här är y och den är y, därför den här har vi sagt redan att det är y. Det måste vara här också y. Så y mot u multiplicerar. Det betyder den här är y och den här är z. Så det måste vara den här är x, det måste vara den här z. Så vi har x, z.